Hej, innan ni börjar titta på den här videon så vill jag bara säga att förlåt för att den var väldigt rörig och det var dåligt ljus en bit fram längre i videon. Den delen det var dålig bild på så kan ni liksom bara lyssna, för det är liksom lyssna på min berättelse jag vill att ni ska göra. Lyssna gärna på hela videon så att ni förstår helheten i det hela, så att ni inte missförstår någonting. Jag vet inte, men ja. Tjena! Jag antar att ni kom hit för att titta på den här videon på grund av titeln. Jag har aldrig riktigt pratat om det här så här öppet med någon, tror jag. Anledningen, jag ska inte ens behöva berätta en anledning till varför jag gör den här videon. Jag vill bara säga att min puls går typ 180 just nu. Och anledningen till att den går i 180 just nu, det är för att jag är så jävla förbannad. Och jag är så jävla trött på äldre män. Får man säga så, utan att någon gamling där ute blir lättkränkt eller? Självklart så är inte alla män äckliga, men det finns ju ganska många. Jag tänkte berätta min historia. Vad som hände förra sommaren, 18 augusti, på kvällen. Sent på kvällen. Innan jag berättar det här så vill jag att folk som har varit med om liknande grejer kan stänga av, för att jag vet själv hur... Jag vet själv hur jobbigt det är att liksom lyssna på någon annan som har varit med om sånt här. Men samtidigt så är det skönt för man vet att man inte är ensam om det, men... Man är inte så dum som man tror att man är ensam om det, eftersom att det här är den vanligaste grejen som finns, typ. Men vi kan börja så här. Jag var 17 år och var utomlands i Cypern med min kompis som var 18. Alltså, vi är födda samma år, men jag hade inte hunnit fylla 18. Jag och min kompis bodde på ett all-inclusive-hotell som heter Family Life Team. Jag vet inte vad den hette. Skitigt. Jag kanske låter jätteoseriös nu i den här videon, men det är för att jag inte orkar bli så här emotional, vad heter det? Ja, ni vet. Okej, jag ska bara berätta. Vi hade bestämt oss för att vi ska inte dricka så mycket alkohol den här resan. Den här resan är mest för så här mysigt, och vi kan ju dricka alkohol också på kvällarna lite så. Och ta någon drink vid stranden eller drink vid hotellet. Men jag sitter och tänker på om jag verkligen ska berätta det här. Det ska jag. För att det här är så jävla viktigt och jag är så fucking förbannad just nu. För jag har hört många yngre tjejer som blir... Alltså som tas på utan att de vill. Alltså, oh my god. Jag och min kompis var ute och festade en kväll på det där hotellet. Eller festade, vi var ute och drack typ. Och det vart kanske lite mycket för mig. Jag tål typ inte alkohol, och efter detta och efter andra utekvällar så har jag bestämt mig för att jag dricker inte så mycket alkohol. Eller jag försöker i alla fall inte göra det. Och jag går inte ut så ofta med mina kompisar, för jag tycker inte att det är kul. Jag tycker att det är obehagligt. Men den första kvällen så träffade jag och min kompis en bartender, tror jag. Och han var från typ så här Sverige och han pratade svenska och det var jättekul. Och han var ung i våran ålder typ. Så vi sa hej till honom och tyckte att det var kul. Sen så satt vi vid baren på så här utestolar. Och så hittade vi två äldre killar typ som, jag menar, snackade med oss lite och typ så här. De hade tre barn med sig. Det var två äldre män som hade sina barn med sig, som var på en barnsemester med varandra. Typ som att, ja men, din pappa, förlåt att jag tar just din pappa och din pappas kompis åker iväg med dig och dina syskon och kompisens barn. Så var de ute på en sån semester. Och sen så blev jag lite för full. Och de hjälpte oss upp på vårt rum och var jätteschyssta och bar med lite grejer. Och sen så såg till att det gick bra, och så gick de bara därifrån med sina barn. De var med, måste jag tillägga. Och hela semestern var helt underbar och vi bara flöt runt på våra madrasser och grejer. Och sista kvällen så bestämmer vi oss för att, nej men vi ska inte dricka för vi ska åka hem i flygplanet imorgon, så vi tar en lugn kväll. Men så impulsiva som vi är, så kände vi ska ha den typ en skön sista kväll. Och det skulle vi aldrig ha gjort, kan jag säga. Jag vet att det inte är mitt fel, det här. Jag trodde inte det här skulle bli så jobbigt att prata om jag ska vara ärlig. För det har ju gått snart ett år. Det är snart augusti och det var 18 augusti förra året det här hände. Jag vill bara säga en grej. Fuck you, Rickard. Till att börja med. Den här kvällen, 18 augusti, så... drack jag och min kompis nere på... Det fanns en bar på
på nederplanen och en bar på överplanen. Och då drack vi där nere. Och sen när vi är ganska brusade båda två så sätter vi oss med de där roliga äldre männen som vi tyckte då. För de snackade om typ så här hästar och alltihopa. De var helt öppna och berättade om massa roliga grejer. Sen så stänger baren där uppe och vi behöver typ lämna. Och då, det här kommer jag ihåg, jag var jättefull den kvällen. Och jag kommer ihåg att de säger, ja men ska inte vi dra till Ayia Napa? Det var en feststad. Vi valde att inte bo där för att vi vill inte festa varje dag. Och jag såklart, jag är ju så här påverkad så jag bara, men ja typ. Och då är min kloka kompis säger liksom nej, vi ska inte dit. Och jag bara nej, det är faktiskt sant typ, vi ska inte dit. Sen blir det en liten dipp på vägen. Men sen kommer jag ihåg att de där äldre männen ville att vi skulle gå längre bort på vid solstolsområdet. Så längst bort på hotellet, där ingen ser oss såklart. Och det var mörkt där. Kommer jag ihåg. Vi sitter vid solstolar och snackar. Jag kommer ihåg det här, även fast jag var så full. För att mitt minne har klickat i så här ganska hårt efter den här kvällen. Vi sitter vid de där solstolarna allihopa. Jag och min kompis har varandra så vi bara, ja men det här är kul. Barnen var inte med. Vill jag bara tillägga, jag vet inte vart de var. Var de där jävla gubbarna hade ingen koll på sina barn alls. Och sen så kommer jag ihåg att jag tyckte nog inte att de där gubbarna var så obehagliga just då. För att den ena var så himla, verkade så himla vettig i huvudet då. Så jag sätter mig på armstödet på den ena gubbens solstol. Han satt ganska långt ifrån där. Så. Och sen så sätter jag mig och knyter mina skor på det. För att jag vet inte vad jag skulle göra. Jag skulle väl gå någonstans. Och då känner jag hur han typ så här tafsar på mig. Vid solstolen så. Men jag tror inte att de andra två märkte. För då hade de väl of course sagt till. Och då blev jag typ helt förfrusen typ. Jag blev så här, what the fuck is happening? Alltså jag bara, nu går det över styr. Och sen så blev jag liksom så här helt till mig. För att, ni vet, när man är full. Då har man inte så bra konsekvenstänk. Ja, som sagt så blev jag helt, alltså förstelnad. Kände jag då, gud det är jättesvårt att prata om, jag blir helt tung så här. Han säger till mig att vi ska gå iväg och så jag följer med honom, jag vet inte varför, väldigt dumt av mig. Så går vi längre bort från min kompis och den andra mannen, lite bakom typ en buske. Så säger han typ, ja men ställ dig här, det är lite suddigt här än, men sen kommer jag minnas allting typ helt jävla glasklart. Han tar en solstol och lyfter den bakom en buske. Och jag känner liksom så här, det här börjar bli så jävla konstigt. Vad fan håller han på med och vad fan håller jag på med? Jag var fortfarande så här, oh my god, jag har ingen kontroll över min egna kropp just nu och mitt minne började sakta men säkert så här, ja men nyktra till typ. Alltså jag var så himla berusad. Men min hjärna började så här nyktra till. Jag vet inte hur 17 det kan gå. Alltså hur det kan bli så. Men ja, men han tar den där solstolen i alla fall. Bakom busken. Och jag vet inte hur han, hur i helvete han vågade göra så här. För att det här är ett, jag vill bara tillägga att det här är ett familjehotell. Det är bara barnfamiljer här. Det kanske var några ungdomar. Men det är nästan bara barnfamiljer här. Det var just därför typ vi också ville vara där. För det känns mest tryggt. Men han tar fram den där äckliga solstolen. Säger att jag ska lägga mig på den. Antar jag. För att jag kommer bara ihåg att jag helt plötsligt ligger på den solstolen. Och han börjar tafsa på mig. Förlåt. Och tar av mig mina kläder, antar jag, för att jag kommer inte ihåg riktigt hur de där kläderna kom av, men jag vet att jag i min nyktra, jag som nykter skulle aldrig ta av mig mina kläder framför en man som är 44 år. Så att
Ja, sen så började han bara röra mig hit och dit. Och först försökte jag liksom så här smidigt liksom bara, typ, alltså, visa lite med mitt kroppsspråk. Jag kommer ihåg att jag försökte visa med mitt kroppsspråk liksom, jag är inte med på det här, jag vill typ inte det här, vad håller du på med? Men dum som man är så fortsätter han, för att män och killar kan oftast inte läsa av andras kroppsspråk och deras vanliga ord också. Ordet nej kan de inte läsa av när de tänker med down there liksom. Så kommer jag ihåg bara hur han låg med mig helt enkelt. Hur svårt kan det vara att säga liksom. Han hade sex med mig när jag var jättefull. Sen så kommer jag ihåg att jag liksom, jag hör min kompis gå och ropa efter mig. Och då hör jag hur hon är längre bak vid buskarna. Och jag kommer ihåg då hur jag bara, men nu ska jag ropa på henne så att jag kommer ur den här situationen. Men då säger han liksom, tyst. Säg ingenting, tyst, var bara tyst. Och jag blir livrädd. Jag har liksom en äldre gubbe över mig som är 44 år och väger typ så här dubbelt så mycket som mig. Jag ligger där liksom under honom helt, helt jävla maktlöst. För det första så har jag ju liksom alkohol i kroppen, så jag har ingen ork liksom att flytta bort på den där stora jävla gubben. Så att jag ligger där tyst då, eftersom att det var det jag blev tillsagd. Sen så när han då var klar med mig, eller vad man ska säga, jag vet inte riktigt, jag kommer ihåg att jag frågade vart är mina kläder typ. Han bara, de ligger där, och de låg liksom på jord typ. Så jag kommer ihåg att de var riktigt smutsiga, och det känns som att sätta på sig så här smutsiga underkläder och smutsiga vanliga kläder gjorde så att jag kände mig ännu smutsigare än vad jag redan kände mig på grund av honom. Sen så minns jag hur jag bara sätter på mig de där kläderna och börjar alltså panika. Jag fick världens jävla panikattack. Jag gick till min kompis och den andra mannen då och bara grät. Alltså jag fick ingen luft, jag bara grät. Och jag kommer ihåg att, och innan vi gick till dem så viskade han lite till mig ganska tyst för att de inte skulle höra. Du säger väl inte det här till mina barn imorgon, sa han till mig. Och jag bara tittade inte ens på honom och bara, vad fan är det han säger? Jag sa inte det här till hans barn dagen efter. Självklart inte, för att jag vill inte liksom ska förstöra hela deras liv att de ska se på sin pappa som en jävla idiot, vilket de egentligen borde göra. Men jag kände att mitt liv är redan förstört nu, varför ska jag förstöra någon annans? Sen kommer vi tillbaka till min kompis, och han och min kompis typ tröstar mig jättemycket hit och dit. Och vi sakta men säkert går mot vårt hotellrum, och jag bryter ihop på vägen hela tiden. Innan vi började gå till hotellet så säger den här gubben då, Rickard som han heter. Jag spyr på namnet Rickard just nu. Han säger till min kompis och den andra killen att jag blev ledsen över någonting vi pratade om. Så redan där insåg jag att han, Rickard, tyckte att det han har gjort är fel. Och jag bara tittade på de andra två liksom bara, eller jag tittade på den andra gubben liksom bara, hjälp mig, han ljuger typ. Det var liksom så, en sån blick den andra gubben fick av mig. Men han bara, aha typ. Så vägen hem till vårat hotell, så följer de två efter oss. Inte fan vet jag varför de gjorde det. Men då kände jag mig mer påträngd bak. Alltså det var jätteobehagligt. Sen så när vi var på väg mot hotellet så tog de mina skor för att hjälpa till. Det var ju så snällt av dem att hjälpa mig hem när jag var ledsen. På hotellet så blev det lite blurrigt igen. Jag bara grät, satte mig i någon soffa där inne. Sen tog jag en dusch. Och jag duschade. Kom inte ihåg om det var dagen efter eller den dagen. Men jag kände att hur mycket jag duschade så vart jag liksom inte ren. Kändes det som.
Och jag vet att det är en vanlig känsla över folk som är med om sånt där. Ja, men så var det då. Och den där natten var hemskt. Jag sov inte så jättebra. Jag vaknade upp dagen efter och bara kände, oh my god, jag lever. Det var det första jag tänkte, liksom så här, shit, jag lever. Jag trodde jag skulle dö av den smärtan psykiskt som pågick i min hjärna. Så dagen efter går vi bara upp som vanligt till frukosten. Jag är helt stum i min mun. Alltså jag känner att, jag tror att jag aldrig varit så tyst i mitt liv. Jag var så tyst den dagen och bara satt på mina solstolar och vi satt och solade på samma ställe som allt det där hände dagen innan. Ungefär på samma ställe. Sen ligger vi och solar. Det enda jag ville den dagen var ta reda på vad fan han heter och hur gammal han är. För att jag sa till min kompis, jag kan inte leva med mig själv om jag inte får reda på hur gammal den här gubben är. För att det var bara en grej, jag ville veta hur gammal han var för att jag fick panik. Men vi fick aldrig reda på det under hela dagen, men på slutet så fick jag reda på det. Jag tror min kompis var borta och beställde en drink typ och till sig själv. Jag vill inte ha mer alkohol. Och då kommer han, gubben, fram till mig och säger, hoppas du inte mår dåligt över det som hände igår. Om du ser det här vill jag att du ska veta att jag fortfarande mår dåligt över det som hände för typ ett år sedan. Då var det ingen mer med det, så kom min kompis och han gick iväg till sina barn då. Och sen så gick jag iväg till mitt rum, eller till vårat rum, och skulle göra någonting. Jag kommer inte ihåg, typ gå på toa eller något. Då kommer han till min kompis och säger någonting typ. Jag vet inte vad fan han sa till henne, han sa någonting i alla fall. I den natten allting hände på så erbjöd han sitt nummer till mig för att jag skulle kunna ringa honom eller smsa honom om jag var ledsen över det här någon gång. Vilket redan där låter som en jävla psykopat, för att då vet han redan vad fan han håller på med och att han erbjuder sitt nummer så att jag kan ringa honom om jag är ledsen. Dig är den sista personen jag ringer om jag är ledsen. Jag ringer ingen om jag är ledsen över det här, kan jag säga. För det här är det skamligaste och äckligaste någonsin. Sen på vägen, när vi sitter vid inne på hotellet i lobbyn eller vad det kallas och väntar på våran buss som ska komma, så kommer de där två männen fram till mig när min kompis är på toa och skämtar med mig lite. De tyckte det var jättekul och säger, haha, ska du inte ha en drink till idag eller? Och jag höll på att kräkas, alltså jag blev så spyfärdig så att jag bara satt, jag blev helt sten, alltså fryst och bara satt där och bara, nej, nej det ska jag inte. Så gick de iväg och hela vägen hem så såg jag den där äckliga jävla gubben för att han åkte samma flyg som oss. Han och hans barn, jag såg hur rädd och nojig den där gubben var. Och innan, precis innan våran buss kommer eller någonting så får jag panik. Jag går runt och letar efter den där gubben. Efter den där gubbens kompis då. Jag går runt och letar bara, vart är han typ. Och så till slut hittar jag honom och han står vid ett par handdukar som han lämnar in, smutsiga handdukar. Och då är det en öppning så och handdukarna där inne. Och då ställer jag mig vid öppningen och bara, hej. Och han vet ju såklart vem jag är. Och jag säger, jag skulle bara fråga vad din kompis heter och hur gammal han är. För jag vill verkligen veta det. Och den där gubben borde typ veta varför jag vill veta det. Han borde veta vad som har hänt den natten. Och han bara, ja, han heter Rickard och han är 44 år. Och jag bara, tack. Fort som fan skriver jag upp Rickard 44 år i mina anteckningar för att jag inte ska glömma det. Ifall jag någon gång vill anmäla. Ja, men vi åker hem i alla fall från resan. Den härliga resan blev den värsta resan i mitt liv. Sen när vi är hemma typ så är det bara några dagar kvar till skolan börjar. Jag kan säga att jag aldrig haft såna äckliga två skolveckor i hela mitt liv som just då. Jag mår alldeles illa när jag tänker på det här. Jag fick panikattacker hela tiden i mitt rum. Jag var helt förstörd. Jag pratade typ inte med någon. Jag hatade att prata med någon. Sen bestämde jag mig för att berätta det här för en av mina kompisar. Jag kan säga att jag berättade det för många av mina kompisar, men de liksom såhär, åh vad tråkigt att det har hänt. Det är inte ditt fel. Ska du anmäla? Det är typ det man ofta får höra. Jag skiter i om folk tycker att det är synd om mig eller om de tycker att jag ska anmäla. Jag vill bara veta att någon liksom finns där för mig. Och jag känner att det inte är direkt någon av mina kompisar som har vågat fråga mig hur jag mår efter det här som har hänt. Vilket jag också förstår att de inte har vågat.
För det skulle inte jag heller våga. Med tanke på att jag vet hur dåligt man mår. Men egentligen så behöver man någon som frågar kanske lite då och då hur det är. Men nu har jag bearbetat det här så långt. Men just då skulle jag uppskattat att någon av mina nära kompisar liksom frågade hur det var. Eller hur det känns typ. Men jag berättade det här i alla fall för några lärare. Och en av mina lärare åker in med mig till Södersjukhuset. Till akutmottagningen för våldtagna. Och jag kände bara, men jag är liksom inte våldtagen. Jag kände bara att jag hade varit med om, eller då visste jag inte riktigt vad fan jag hade varit med om. Då kände jag liksom bara, men det var bara mitt fel. Jag hade druckit för mycket. Han hade säkert också druckit, så att ja. Men det kändes rätt i alla fall. Jag fick säga allting som jag hade varit med om. Och de frågade om jag ville göra en anmälan hit och dit. Och jag bara, nej gud, stackars honom, var det första jag tänkte. Alltså varför ska han bli anmäld? Han har barn. Jag går där och jag vill bara säga, om du, den läraren som skjutsade in mig, ser på det här, vill jag bara säga tack. För att det var det som räddade hela jävla situationen, om jag ska vara ärlig. Ja, men det går massa veckor. Jag går där ibland på så här prat, någon psykologgrej. Jag gick typ aldrig dit heller. Jag gick där några gånger. Jag fick ta blodprovvaccination. Jag fick ta massa grejer, tester och sånt. För att inte den där gubben skulle ha spridit någonting vidare. Of course, att man kollar sånt. Jag glömde bara säga en grej. Den där morgonen därefter han kommer och säger förlåt. Då säger jag till min kompis högt. För att jag ser en svensk mamma som sitter precis framför oss. Hon ser att han kommer att sätta sig bredvid mig. Hon tittar på oss lite mystiskt där. Hon har sett oss själva hela tiden. Så kommer en gubbe och sätter sig med oss. Och då säger jag till min kompis när den där gubben går iväg typ. Jag fattar inte hur en sån gammal man kan ligga med en som är så ung som mig. För att den där tjejen då ska höra och kanske förhoppningsvis hjälpa till. Men folk runt omkring är så jävla fega. Och jag vet att hon var svensk då, så hon förstod mitt språk som jag pratade. Skit i det. Tillbaka till skolan och det då. Ja, men jag har fått lite hjälp hit och dit. Jag anmälde. Och min anledning till att inte min anmälan gick vidare var att de skrev det hände utomlands. Det var den anledningen till att de inte ens ville fortsätta undersöka i det. För det första så har jag bild på gubben. Jag sparade mina kläder som jag hade på mig tills typ förra veckan. Jag har sparat dem nästan ett år i en påse helt ihopklämda. Han var svensk. Jag vet vad han heter. Jag vet att han bor i Sverige och jag vet hur gammal han är. Han åkte på samma flyg dit och hem och jag vet exakt vilket hotell han bodde på. Hur svårt kan det då vara, undrar jag, att typ i alla fall för poliserna att ta kontakt med honom och skrämma skiten ur honom åtminstone. Ni behöver inte sätta honom i någon jävla fängelse eller vet vad som helst. Men bara göra det så att han inser vad fan han gjorde för fel. Jag hoppas i alla fall att ni som kanske har varit med om något liknande eller något mycket värre eller något mindre eller vad man ska säga, inser att det inte är ert fel. För att jag insåg att det inte är mitt fel för typ bara några månader sedan. Jag har hela tiden klankat på mig själv. Och ni som har varit med om något sånt här, ni måste söka hjälp. Alltså ni måste det. Man klarar sig inte ur det här själv. Jag gick tyst om det här jättelänge. Eller inte jättelänge, men tillräckligt länge för att det skulle gjort så ont psykiskt så att jag var tvungen att berätta det. Hjälp är nog det bästa jag har tagit och pratat om det är nog det bästa jag någonsin gjort. För att det har gjort så att det inte har blivit lika hemskt i min hjärna. Det värsta av allt efter allt detta är nog alla flashbacks. Alla flashbacks jag får, det kan komma när jag sitter här, det kan komma när jag är på tunnelbanan, det kan komma när jag går igenom ett stort gäng med killar, det spelar ingen roll vilken ålder. Självklart inte när de är yngre än mig, så får jag inte så, men det kan komma var som helst. Jag känner någon annans händer på mig, fast jag inte kan ta bort dem för att det finns inget att ta bort. Jag hör hans äckliga röst. Ibland innan jag går och lägger mig typ. Så hör jag hans
typ förlåt och du säger väl inte det till mina barn imorgon. Allt det där upprepas i mitt huvud. Och när han säger förlåt, jag vet inte varför jag tyckte så synd om honom i början, helt ärligt. Jag kände liksom såhär, stackars honom, han borde verkligen ångra sig. Han mår säkert jättedåligt, gud vad hemskt typ, så tänkte jag. Men flashbacks och tanken eller känslan av att någon tar på en, det kom varje dag efter den där dagen. Det kom varje natt. Jag vaknade och skrek. Jag vaknade i panik. Jag vaknade av att jag trodde att han låg bredvid mig. Jag gick upp på morgonen och tror att jag har blivit, att jag varit med om övergrepp varje natt. För att jag drömde så verkliga drömmar. Den här gubben i drömmen kunde bli till någon av mina nära och kära. Eller någon som jag vet om vem det är. Så att jag kopplade gubben som gjorde det mot mig till den jag känner, så att jag blev rädd för den människan. Sånt här är väldigt vanligt när man har varit med om något sånt här, att hjärnan blir helt sabbad, rubbad, vad man nu ska kalla det. Jag vill bara säga till alla unga tjejer här ute och även unga killar. Jag vet att det är många, eller yngre killar också, som får vara med om sånt här. Men särskilt till er tjejer. Att det är verkligen inte ert fel. Och jag är så jävla förbannad på killar. Äldre killar och äldre män. Som inte lyssnar på ett nej. Ett nej är ett nej. Hur svårt kan det vara att fatta att nej är ett nej liksom? Ett nej, okej, back off. Alltså back fucking off. Ni ska inte... Då är liksom ett nej. Backa. Hur svårt kan det vara att fatta det? Jag hoppas att alla ni som inte lyssnar på ett nej brinner i helvetet i resten av ert liv, kan jag säga. För att ni förstör den tjejen ni inte lyssnar på. Hela hennes liv. Alla hennes kvällar. Jag vill bara säga att jag hoppas att poliserna får jävligt mycket mer resurser och mer... Ja, men de behöver mer resurser för att de ska kunna utreda allt sånt här. Och i samband med, eller efter någon månad eller någonting sånt, så kom den här hashtaggen MeToo. Och jag fick läsa av folk på Instagram som skrev, ja men, MeToo. Och sen, det var någon som kollade på mig sliskigt på bussen. Och det kanske var någon som smiskade mig på rumpan på en klubb typ. Och jag var så jävla förbannad. Och jag bara, men... Är det ditt största problem? Alltså jag vet att det är så jävla fel av killarna att göra så mot tjejerna. Men just då var jag så jävla hjärtekrossad och förstörd av just den här händelsen. Och jag kände liksom så här: hur kan en smisk på röven vara så jävla hemskt när jag har blivit, när allt det här har hänt? Och jag vet att det är hemskt att tänka så, för jag själv har blivit smiskad på röven på klubben och massa sånt där. Och ja, det är så jävla fel. Men just då var jag så jävla förstörd och tänkte liksom... Men gå vidare, en smisk på röven, alla tjejer får ta den. Men det är inte så, alla tjejer ska inte behöva ta den, och jag är så jävla förbannad. Ni mammor, det är väl säkert ingen mamma som kollar på det här, men ni äldre mammor som har söner, ni som föder barn som är födda som killar, uppfostra dem. Vad som helst, alltså på förskolor och allting. Lär barnen vad som är ett nej, alltså hur svårt kan det vara? Det är inte okej att ta på en tjej. Och det är inte okej att busvissla på henne och liksom kommentera hennes kropp att hon är jävligt sexig. Alltså det är så jävla fel. Och jag känner flera killar som själva är helt, som är såna helt enkelt. Som är riktigt jävla sexistiska och sexualiserar tjejer hela jävla tiden. Jag är förbannad på dem också. Jag vet inte riktigt om jag har fått ut det jag vill säga. Men tack för ni som lyssnade ända hit. Jag vet att jag har pratat väldigt länge just nu. Jag är helt kallsvettig. Jag har hjärtklappningar och helt ont i magen efter det här. Jag har ingen aning om den här videon kommer upp. Men om den kommer upp så vill jag säga att... Jag vet inte ens vad jag vill säga. Jag vill bara säga hej då, ta hand om er. Och även fast vi vet att... Vi får alltid råd över att vi ska klä oss med
bättre. Och en av frågorna jag fick på polisstationen var liksom, vad hade du på dig? Och jag kände, det spelar ingen jävla roll. Men till er tjejer ute, var extra försiktiga. Jag vet att inte vi ska behöva vara det, men det är det som krävs. Åk aldrig hem själv från en nattklubb. Gå inte hem själv genom någon skog eller var som helst när det är mörkt ute. Och killar, ge fan i att ta på oss. Ha det bra. Och till dig, Rickard. Jag hoppas att du lider i resten av ditt liv. Jag hoppas att du inte får ha kvar dina barn. Jag hoppas att du sitter med den största jävla karman du kan ha fått. Jag hoppas att du har ångest varje jävla natt. Jag hoppas att du drömmer mardrömmar om samma mardrömmar jag drömmer om. Jag hoppas helt enkelt att du mår lika dåligt, om inte ännu värre än vad jag gör och har gjort efter du gjorde allt det här. Det var nog allt det jag vill säga. Om jag har missat någonting så har jag helt enkelt missat någonting. Tack så hemskt mycket för att ni tittar på den här videon. Ha det bra. Ta hand om er.